Hej igen. Vi ska fortsätta vår diagramprocess här med att se hur vi kan foga in den här bilden i ett dokument. Och det är ganska lätt ifall ni gör ett dokument i Microsoft Word till exempel. Något annat textredigeringsprogram, så då är det ju bara att markera bilden, kopiera den och så klistrar ni in det sen i ett dokument. Men jobbar ni med online-dokument, till exempel om ni använder Google Drive och gör ett dokument där, så förstår inte Google Drive-applikationen här, själva programmet, att det är en bild som ni vill foga in här, så det ingenting kommer att hända. Så det betyder att ni måste först spara det här diagrammet som en bild, som en JPEG-fil någonstans på er hårdskiva, och sen därifrån laddar ni upp den här bilden sen till ett dokument. Och vi kan spara det här diagrammet som en bild genom att ta in det i ett ritprogram av något slag. Och det enklaste ni kan göra om ni använder Windows är att ni använder Paint-programmet. Och det öppnas så här. Och ni tar in er bild till Paint-programmet. Vi går tillbaka till Excel här, markerar vårt det här diagram. Vi kopierar den och vi lägger in den hit. Sådär, där finns den. Och ni behöver ju inte göra någonting åt det här. Den är ju färdig och bra som den är. Så att det är bara att spara den. Någonstans var ni nu sen väljer. Det gäller bara att komma ihåg vart den har gått, den här. Ska jag kalla den här för Moskva. Klimatdiagram. Sådär. Jag väljer oftast, jag föredrar filformatet JPEG framom PNG. Det är nog en smaksak, men att det här diagrammet PNG ger en lite bättre bildkvalitet med JPEG är helt okej för det här fallet. Så jag väljer den och där. Så sparar den. Och där dit får den då. Så, nu kan jag då liksom ta bort den där och jag kan gå ut och minimera Excel här, och så går jag sen till det dokument dit jag vill foga in den här. Och här är nu sen min fil som ligger i Google Drive, geografi 4, Staffans regionundersökning. Och här har jag skrivit någonting tidigare om klimatet i Ryssland till exempel. Och så vill jag sen få in mitt diagram över Moskva. Så det jag kan göra nu när jag har sparat den här JPEGen sen på min dator, så lägger jag insert image där. Och nu kan jag välja olika varianter här. Jag kan ta en snapshot, alltså en screenshot ifall jag ligger på en webbsida med något fotografi eller diagram på vad jag vill ha in dit. Men det är ju inte det som är aktuellt i det här fallet, utan jag vill att ladda upp den här filen från min dator. Jag skulle kunna, om jag i min Google Drive här har liggande också ett klimatdiagram, en fil över det, så kan jag lägga in den dit. Men nu ligger den filen på min dator. Jag väljer upload där, choose an image to upload. Och så måste jag nu söka fram förstås. Jag måste ju komma ihåg vart den här filen har gått när jag sparar den från Paint-programmet. Men där har jag den liggande i min mapp. Moskva klimatdiagram, jag öppnar den. Och där kom den. Och så kommer jag ihåg förstås att lägga in en bildtext av något slag här under. Och sen har jag bara att fortsätta skriva mitt dokument. Bra, lycka till!